Hej! Pradip här. Välkommen till en ny vlogg. Välkommen till en ny vecka, eller slutet av den här veckan. Idag är det fredag och Ali fyller år idag. Ah, här är Ali. Svimde mig! Va? Glass? Oh. Nu ska vi spela. Pradip, skriver du ditt namn? Jag kan inte skriva mitt namn. Det var inget bra. Okej, okay. Den förra, den var inget. Ingen stress. Inte min. Om inte jag får strike den här gången. Då får Aria en stryk. Men det är ingen press på mig. Alla andra har fått strike typ 7 gånger. Jag har fått noll. Så. Jag har sett det här på Nintendo Wii. Man först står här. Väljer. Sen siktar man. Sen så får man skruva. Precis där du ville, eller hur? Nej, det var inte där jag ville. Det går ingen bra för mig. Det gick bra för er, Ali. Nu måste vi iväg för att jag ska slänga det här skräp. Sen ska jag träffa Jonas. Okej, varje gång jag träffar Jonas så blir det så här att jag är skittaggad och sen tror jag att jag är lite stressad. Vi ska till Jönköping idag och ha naturparkour. Vi ses. Ja, Jonas körde på en fågel förut. Vi ska sen gå ut och kolla hur fint det ser ut. Jag hoppas det är det. Alltså blod och grejer. Nej, det hoppas jag inte. Fatta vad bra det kommer att se ut, bara friluftsströmmande. Nej, det blev inget blod. Skit! Det är lite kyligt, men vi... Ja, vi är i skogen och kollar runt. Där kommer Jonas, han har kissat nyss. Så vi ska köra parkour snart. Friluftsfrämjande har anordnat någonting som heter naturparkour, som är liksom parkour fast ute i naturen, ute i skogen. Självklart, de försöker växa inom det, tror jag. Så vi får se hur många som kommer. Det blir bra oavsett vad. Yeah. Shit, vad fint det var här inne. Ja. Tänkte du på det? Naturparkour i Jönköping för den här gången. Vi håller på att åka tillbaka. Får vi se om vi gör något stopp? Ja, vi ska stanna på en borg och klättra lite och ta en cool bild. Ingen hör. Okej. Ah. Vad filmar vi? Ja, en liten reklamvideo för Stadium Sportscan för nästa år.
Naturparkour. Celsius. Ja, det var kul då. Precis som Thor säger i trailer för Ragnarök. Så mycket saker har hänt sen vi pratade sist. Jag ska operera mitt knä snart. Jag har en flickvän som jag ska träffa sen. Det är därför jag är så här jätteuppklädd. Jag brukar inte vara så här uppklädd, men jag bara tänkte jag testar. Och vi ska köpa blommor sen. Okej. Okay. Jag kan spela någonting för dig. Okej. Okay. Vi ska sälja den här. Den. Vad kostar den? Den kostar idag 300 kronor. Okej. Okay. 300 kronor. Den är värd mer. Den är värd mer. Ja, det här är för säljare. Ja. Och han ska sjunga en låt om den här, om hur bra den är. Okej. Okay. Jag mår det så bra. En jättevacker dam som sitter bredvid den här bakom slash bredvid den här kameran. Hon ska laga någonting jättespännande till mig. Det finns där inne. Det är sötpotatis med purjolök och massa kryddor. Så det kommer bli supergott. Vad ska vi äta till? Vi ska äta lax till. Och en crème fraîche med fetaost, vitlök och även där har man en massa kryddor. Franka, Elsa, alltså min flickvän. För hon kommer, shit, hon kommer om 5 minuter. Hoppas inte hon redan är här. Jag har den här jättefina lådan. Jag tänkte typ se en massa fina saker, gå ner på knä, öppna upp den här. Och där kommer det finnas wifi-kod. Till min wifi, helt enkelt. Vi måste bara skriva upp den först. Shit, snabbt. Nu kan du öppna den här gången. Jag vet att saker och ting har gått jättefort fram mellan oss. Men du är jättevacker och jag är skitnervös, men okej. När vi dansade första gången, då tänkte jag så här, jävlar vilken tjej. Så här, jag undrar om hon är och grejer. Jag tycker det är dags att du får den här. Det betyder jättemycket för mig. Okej, jag avlevde det där. Elsa blev lite irriterad, men nu är hon glad igen för hon har hittat en linbana. Jag tror det heter så.
har gett Elsa en utmaning att klara den här. Där ska du inte lägga upp. I kattgångposition. Bra, och sen så tänker du att du har jämvikt hela tiden. Ja. Nästan. Nu klarar jag. Ja! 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 Vi klarar det. Nu är vi klara, Elsa. Si. We are ready for a new... Yes, nu ska vi sticka och ni får också göra det. Kom ihåg att likea en video, dela en video och subba på min kanal om ni tycker det är något fett att hålla på med, så ses vi alldeles snart.